Vi samlades, som man alltid gör, för lunchen. Stod och pratade, jag tror att vi skulle börja klockan ett. Där syntes inte till. Kohl syntes inte till. Lunch. Chirac och Chopin syntes inte till. Jim Cook syntes inte till. I tvåtiden så bullrar det och slamrar sig dörrarna. Då kommer Kohl in i rummet. Kohl in i rummet. Uppriven. Smör. Uppriven. Lunch. Och så börjar han liksom på att äta. Smör. Äta. Kopiös med smör. Äta. Smör. Äta. Kopiös med smör. Först en skett smör. Äta. Smör. Kohl. Äta. Kopiös med smör. Äta. Smör. Kohl. Äta. Kopiös med smör. Först en skett smör. Tio smör klickar. Uppriven. Först en skett smör. Tio smör klickar. En till. En till. Lunch. Och så den går åt. Uppriven. En till. En till. Och så den går åt. Äta. Smör. Kohl. Äta. Kopiös med smör. Äta. Smör. Kohl. Äta. Kopiös med smör. Först en skett smör. Tio smör klickar. Uppriven. Först en skett smör. Tio smör klickar. Den går åt. En till. En till. Till. Och så den går åt. Äta. Smör. Äta. Kopiös med smör. Äta. Lunch. Äta. Kopiös med smör. Först en skett smör. Tio smörklickar. Uppriven. Först en skett smör. Tio smörklickar. En till. Och så den går åt. Uppriven. En till. En till. Och så den går åt. Äta. Smör. Äta. Kopiös med smör. Äta. Lunch. Äta. Kopiös med smör. Först en skett smör. Tio smörklickar. Uppriven. Först en skett smör. Smörklickar. En till. En till. Och så den går åt. En till. En till. Och så den går åt.